Är det någon som kommer ihåg det här spelet? Gärna Sisters. Ett spel som jag har spelat alldeles för mycket. Jag vet inte om det var på min eh, Commodore 64 eller om det möjligtvis var Amiga när jag hade det här spelet på. Men jag kommer i alla fall ihåg att jag spelade spelet något fruktansvärt mycket. Eh, det är en liten kopia utav det här spelet som vi ska göra så vi tar väl och sätter igång med att kika på vad är det för saker och ting som vi behöver för att få det här spelet att snurra. Till att börja med så låter det som en rimlig idé att göra någon form av plan för hur spelet ska vara uppbyggt. Det finns ju många sätt att göra skisser på, men alla skisser är bättre än inga skisser. Jag tänker mig att vi ska ha någon slags bakgrund i spelet, så där. Jag ska ha någon det? Vad heter det? Vi ska ha någon mark som vi ska kunna springa på. Drar marken här nere. Marken får vara lite mindre. och... Eh, vi säger att marken får vara brun för det ska den ungefär vara. Sedan så i spelet så vill jag på något sätt ha något träd här uppe. Eh, man ska starta banan vid eh, någon form av träd. Det här gröna här får representera mitt träd och sedan ska vi ha en player som ska springa runt här. Vi ska kunna hoppa till eh, plattformar också. Eh, vi kan väl ta och säga att plattformen är den där Blå eller orange får plattformen vara så vi ska ha lite plattformar som vi ska kunna hoppa på här. Det ska finnas långa plattformar och korta plattformar som man ska kunna hoppa till. Eh, den där marken får vara samma som jag tänker någon murbit här och så får samma murbit vara där uppe som vi springer på eller något sånt där. Eh, Sen ska man ju kunna plocka upp saker, så här uppe ska det finnas lite coins som man ska plocka upp. Lite gröna buskar tycker jag kan vara en bra idé också. Lite buskar här och var. Lite mindre buskar får det ligga lite här och där. Så lite buskar och lite träd, lite saker helt enkelt som som vi skulle kunna fixa i ordning. Så vi ska ha någon form av mark. Vi ska ha någon form av himmel. Vi ska ha träd buskar. Vi behöver murbitar som är små murbitar som är stora. Här uppe ska det stå vilken poäng man har, hur många coins man har plockat upp. Här borta vill jag att det ska stå vilken level man är på. Vi ska ju börja liksom med att göra en level och sen ska vi kopiera den leveln till level 2 liksom och där ska vi kunna ha allting. Så tema för allt det här är naturligtvis att vi ska göra ett eh, 2D-spel och eh, så tänkte jag att vi skulle ta och göra. Eh, våran mark och våran himmel, allting grafiskt som vi ser på skärmen, det ska vara väldigt... Istället för att göra någon form av upprepning av eh, saker och ting så tänker jag mig att vi gör en jättestor Eh, kub eller någonting och så placerar den här ä, texturen på kuren och så repeterar vi texturen så att den liksom seamless blir jättelång så jag tänker att istället för att vi har någon form av upprepad grej så vill jag kunna göra hela leveldesignen på ett enkelt sätt och bygga på med nya levels och för det så är det bra att veta hur stor världen är så vi kommer att göra en fast storlek på världen så att vi har någonting att liksom utgå ifrån så har vi hela leveln på en och samma plan där så det tar vi och sätter igång med